dagen på vår bloggvecka. Ja. Vad ska vi göra idag? Idag ska jag tävla. Gymnastik. Det har du aldrig gjort innan. Nej, det har vi inte. Det kommer gå så bra. Det är bara att ha roligt. Det är något som alla föräldrar måste säga till sina barn så att de inte får tycker det är tråkigt när det går dåligt. Ni ska bara ha kul. Mm. Vet du vad? Du ska bara ha kul. Hålla våra växt i din rabatt. Nej, du har sagt ner något saker. Du har satt ner en dalilja. Och där satt jag en jättefin blomma. Mm. Så vi fixar håret också. Ja, och jag kommer sitta och skrika. Mm. Så det är väldigt intressant att se att jag ska få upp den här tuggen. Jag klippte den igår. Nej. Jo, jag gör så här. Jag tar den här och så. Skynda dig ner. Skrivet. Okej, nu ska jag göra 2 inbakade flätor. Till två tofsar. Japp, vi ser då. 1, 2. Så, första jag gjort. Är du laddad? Nu kör vi nästa. Jag skriver något. Mm. Så, och dina shorts, de ska inte vara där. Nej, det ska de inte. Nu ska vi åka, klockan är... Vad är klockan? Klockan är 26. Och jag tänkte ju halv, så det var ju bra. Jag ser på det nu. Där bak. Nu gör vi. Vad ska vi värma upp med? Nej. Kondition. Ja, det är det bästa. Nej, jag har ingen kondition. Nej, nu åker vi mot Varberg. Vi är på gång. Vi är laddade, vi är tända. Oh! Kolla, här är de. Turturduvorna. Pinglan! Hej! Hej, är du så tjock? Japp, jag får äta massa gräs. Ses vi sen. Hejdå. Har det gått bra, Passo? Ja. Är du nervös? Nej, det är inte kul. Inte kul? Nej. Hur är det? Alltså, med hästtävling, då är man 2 stycken. Då är det jag och Dolly och Calypso. Mm. Då är liksom... Bara så du vet så är det 3. My friend. Mm. My friend. Så. Och det här är liksom... Men du får bara göra ditt bästa. Jag kommer säga komma ut med en nackspärr och brutit armarna och hela köret. Nej, det kommer gå bra. Nej. Jag kommer stå och heja. Ja. Heja, Hailey! Då kommer jag bara så. Fuck you! Nej, så gör man inte. Kom. Är ni laddade? Ja. Nu går vi. Ja, jag vet. De vann. Det var så bra. Unts. Sluta nu. Alltså, hur kan man vara så identiska?
Did you pack the flashlight, the blanket and the mat? It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But a thousand years seem like almost no time now. This guitar right here, do you still remember how? I played for you, I was crappy, but you sang along and I thought you knew I could die to keep you near. We've got a fire in the tent, it's 5:30 a.m. Let's be the kids who left getting trouble. Go over old and useless words. What you said, what I said, that might have made it worse. We're here again at the same spot where we kissed the first time. I swear my pain's far away, long gone by now. We've got a fire in the tent, it's 5:30 a.m. Let's be the kids who left getting trouble. Let's be the kids who left, get in trouble again. That star's got nothing on you. That one's brand new, still it's got nothing on you tonight. We've got a fire in the tent, it's 5:30 a.m. Let's be the kids who left, get in trouble again. Lily, gud vad grymma ni var. Jag lever. You're alive, och du gjorde inga misstag, du ramlade inte eller något. Nej. Det var ju så bra. Det blev ännu mer värst, för jag sätter aldrig volterna på uppvärmningen. Nej, men sen gjorde du det på när du skulle köra sen. Mm. Det var bra. Mm. Nu kör vi och äter lite mat. Mm. Nej. Jonis. Men jag har massa saker, men vet du vad? Ring mig. Yummy, yummy. Funny. Värsta rosa trädet. Kolla vad gott. Var det svårt att ta glassen? Nej. Jag tog med glass. Massa chokladsås. Så, nu är vi klara. Vi ska åka hem. Vi tar med oss Lilly hem. Så ska de rida och så ska Chloe åka hem till Lovis. Så får de leka där. Nu ser jag att min lins är apgeten. Men nu så ska vi åka hemåt och det är så fint väder. Det passar perfekt att gå hem och rida nu då. Tjabba! Har precis borstat klart. Har ni borstat klart redan? Ja. Ja. Den precis borstat klart. Hej gubben! Hej. Ni var så grymma. Vet du vad ni fick för poäng idag på impan? Nej. 7,9 av 9 och 7,73 av 9. Det är asbra. Och som mest 9 och ni fick 7,9. Alltså det är liksom asbra. Är det trött Calypso? Ja. Ja. Har du ätit upp ditt här? Alltså på riktigt, det är så sjukt skönt nu. Det är typ mojna, det är väldigt stilla. Och alla hästarna är rivna. Egentligen hade de kunnat vara ute så som en stund till. Men så de blir rätt trötta, märker man, när de går ute så många timmar. De går ändå ut 6:30 varje morgon. Och som tävlingshäst så kräver man också väldigt, väldigt mycket av dem. Och då är det bra att de får lov att få ordentligt vila. Så nu har de fått skit, men klockan är ändå 6. Så att det är inte det att klockan är typ 2. Utan de har varit ute en jäkla massa timmar. Och sen är det så, gräset växer just nu också i rekordfart. Vilket gör att de får i sig mycket gräs. Man får försiktig med ponnisar och sådär. Men nog om det. Nej, det utkommer! Den här videon handlar ju ändå trots allt om gymnastik. Och jag är så sjukt imponerad. Alltså Hailey, hon har ju tävlat jättemycket i sitt liv. När det kommer till hästar. Alltså hon har ju väldigt många starter i ryggen. Men gymnastik har hon ju aldrig gjort. Hon har ju heller inte tränat gymnastik speciellt länge. Rut, spotta ut hästbajsen och kom. Kom nu. Vilket gör att det är alltid lite pirrigt. Och man fick starta först några varv. Och hon var så grym. Jag är så imponerad. Kom nu, Rut.
Och de fick jättehöga poäng, vilket var också fantastiskt roligt. Men nu ska vi äta pizza ihop med familjen Oppenheim, Lilly och Lovis och Jonathan och Anna. Och ja, bara njuta av lugnet. Jag längtar tills vi ska få ordning på den här delen som är väldigt kaosartad. Rut, kom nu! Måste ropa på Rut. Gud, jag avslutar den här vloggveckan med att jag förmodligen håller på att bli sjuk. What's happening to me? Alltså mitt huvud, det började redan igår. Bara, gör så ont. Och jag... Oj. Nej. Hallå, kom här. Jag tror helt ärligt faktiskt att det är pollen. Men... Ja, jag vet inte. Det kan... Kom här ut. Det kan mycket väl vara pollen. Och då är det inte hela världen, men ut mitt huvud. It hurts so bad. Men vilken fantastisk vecka vi har haft. Och nu har ni verkligen fått en bild på hur vår vardag ser ut. Alltså jag tänker så här ibland, för vi gör ju inte vloggar normalt sett så här varje dag. Och nu har ni fått se verkligen varje dag och ganska mycket av våra dagar. Jag har verkligen försökt ansträngt mig att filma så mycket det bara går. Och ja, vi kanske fortsätter med det här formatet och gör liksom oftare såna här vloggveckor. För det känns i alla fall utifrån vad jag har sett att ni tycker att det har varit trevligt. Och om inte så förlåt. Men nu i alla fall så är det söndag och vi har kommit i mål. Kommentera gärna vad ni har tyckt och om ni vill att vi ska göra det här igen. Och glöm heller inte prenumerera och allt det där. För att det känns som att vi har gjort det här i så många år nu och det skulle uppskattas så mycket om man så här fick ett litet kvitto på att det man gör ändå är lite skojigt. Men nu ska jag upp till stallet, ge hästarna kvällsmat. Klockan är 21:35 och sen ska jag faktiskt gå raka vägen och lägga mig. Och hoppas att mitt huvud mår bättre imorgon. Det hoppas jag. Och sen så är jag lite ledsen när det ska regna ut till onsdag när vi äntligen ska börja med taket. Men vi får börja imorgon och sen så får vi bara kötta på. Jag kommer få lägga mycket tid imorgon att hjälpa till uppe i huset och skyffla undan det som behöver skyfflas undan. Men nu upp till hästarna. Så, nu är det dags att sova. Klockan är faktiskt närmare 11 ändå. Jag trodde jag skulle bli bättre på att gå och lägga mig, men icke. Men nu så ska jag ta glas vatten. Och sen så sova. Men tack för att jag tittar på alla de här bloggarna. Om jag har kollat på alla. Och om inte så finns de bland alla bloggar. Men ha det så bra och ta hand om er syster.